Hallå då. Jag tänkte bara jag skulle bjuda välkommen till webbapplikationer för mobila enheter i LP4 vårterminen 21. Ni börjar ju bli vana vid det här distansläget och vi kommer ju tyvärr fortsätta så under hela våren, men så får det vara. Webbapplikationer för mobila enheter är en kurs där vi fortsätter jobba med JavaScript. Vi kommer att jobba med frontenden med JavaScript. Vi kommer att lära oss hur vi använder olika verktyg för att packa ihop filer så vi slipper skriva vår JavaScript-kod i massa olika filer, inkludera dem, men när vi kan skriva dem i massa olika filer, ha olika fina moduler, objekt som vi exporterar och importerar. Och sen exporterar vi en fil som vi kan använda. Sen kommer vi titta lite grann på JavaScript-ramverk. Vi kommer använda ett JavaScript-ramverk som har ett ganska litet inverkan på hur vi skriver kod, men vi får vissa små smarta grejer som gör att vi kan jobba effektivt. Vi kommer även titta på, låt oss säga, de tre stora ramverken just nu, React, Angular och Vue, och hur det jämförs med det ramverket som vi har valt i kursen, Mitre. Och sen i slutet av kursen så kommer vi jobba med ett ramverk, ett verktyg, bibliotek, som gör att vi kan ta våra applikationer som vi än så länge bara har tittat på i webbläsaren. Vi tar då de applikationerna och vi lägger över dem på mobila enheten så vi kan börja titta och använda sådana här enheter, plattor, mobiltelefoner som vi alla har i fickan och hur vi då kan börja använda vissa av de inbyggda hårdvarufunktionerna som finns i de mobila enheterna. GPS, att vi kan spara en fil så vi kan spara data. Vi kommer att titta på ikoner, vi kommer att titta lite på samma saker. Som vanligt avslutas kursen med ett projekt. Nytt för i år är att man kan välja mellan två olika projekt. Ett väldigt fritt upplägg där man kan välja data och datakällor, vilket är en viktig del genom hela kursen. Vi jobbar med det som heter JSON-data. Vi hämtar det från ett API. Ett fritt upplägg där vi kan hämta data nästan från vilken som helst källa som helst där ute på internet. Och sen ett lite mer uppstyrt upplägg som handlar om tågtrafikdata, JSON-data, som vi då använder för att visa upp försenade tåg i Sverige. Så det finns två olika upplägg, ett fritt och ett lite mer uppstyrt som avslutar kursen. Ser fram emot att träffa er till första föreläsningen om drygt en och en halv vecka. Ska bli kul. Tanken är att jag ska spela in en video till efter den här. Och den kommer handla om den här traditionella kursintron där jag går igenom kursplan och kursvärdering och lite upplägg på kursen och lite så. Tanken med det är att vi från och med kursmodellet, föreläsning där, kan gå rakt på sak. Tanken är att vi ska prata lite om JavaScript, hur vi kan använda JavaScript på ett häftigt sätt, hur vi kan koda. Kommer titta lite på det som heter funktionell programmering. Och istället för att jag ska sitta och rappla sådana saker på en föreläsning och spendera värdefull tid där jag kan kommunicera med er och vi kan prata och diskutera så väljer vi att, eller jag väljer att spela in en, det kommer nog ta en kvart eller något, video som kommer ligga precis efter den här. Där jag berättar om kursplan, där jag berättar om kursvärdering, vad som har gjorts i kursen inför i år och så vidare. Vi ses i den videon och sen ses vi om en och en halv vecka ungefär till första föreläsningen i webbapplikationer för mobila enheter vårterminen 21. Det ska bli riktigt kul att ha den här kursen tillsammans med er. Ha det gött!